Bus eller godis? Godis? Vad har ni för något? Alltså... Du ska ge oss godis. Aha, men om jag tar bus då, vad händer då? Ja, då får jag sex med Ola här. Ja, men det kan vi ta. Ja, jo. Kan vi ta den där med sådär. Kom ner! Får jag tacka så mycket? Hej då! Hej då.